Jag tänkte jag skulle inleda med ett inledningstal. En av några stycken som ska upp här på scen. Jag ska säga så här. Först välkommen till Socionomdagarna och Psykoterapimässan. Det är med stor glädje jag står framför er här idag. Framför oss väntar 2 fina dagar. Fyllda av samtal med kollegor, intressanta föreläsningar och möjligheten till ny kunskap, inspiration och energi. Extra roligt är det ju faktiskt att vi i år slår ett jätterekord. Tillsammans här kommer vi vara 2000 personer. Det är väldigt många fler än förra året. Och det säger också en hel del om hur viktigt och intressant det här området är. Men extra roligt är det att vi bland oss idag har 19 personer som nyligen har fått sin utländska utbildning validerad till motsvarande socionom. De 19 personerna har en liten skylt på sin jacka eller sina kläder som heter "Din nya kollega". Ta chansen att prata med dem. För det är ju faktiskt så att de kan vara din nya kollega. Eller för dig som är chef här så är det kanske din nya medarbetare. Så det är mycket kompetens inom det sociala området som har samlats här på Älvsjömässan. Ni bidrar ju faktiskt på olika sätt till vår välfärd. Många av er arbetar professionellt som samhällets mest utsatta. Ni kommer från hela landet. Ni verkar i kommun, landsting och statlig sektor eller privat och ideell sektor. Och ni arbetar med myndighetsutövning, stöd och behandling och många av er är chefer som är här idag. Jag brukar säga att ni verkar i yrken som följer människorna från vaggan till graven. Men tyvärr har ni inte alltid de bästa arbetsvillkoren och det är inte alltid som er kompetens och era erfarenheter tas tillvara på bästa sätt. Det vi kan säga nu är att vi känner att det är förändring i luften. De goda exemplen blir väldigt många fler och många av dem kommer vi få höra här under de här 2 dagarna. Men det handlar också om att arbetsgivare ser vikten av att lönerna måste höjas, särskilt för er som har mångårig erfarenhet och har funnits med länge. Att de nyanställda får en bra introduktion i sina jobb, att det administrativa stödet måste stärkas och att karriärvägar, till exempel som specialistsocionomer, måste inrättas. Det som också är glädjande är att det pågår en välkommen omprövning av hur offentlig sektor styrs. Regeringen har startat ett arbete med att ta fram alternativ till den styrning som vuxit fram under New Public Management-andan. Att det måste bli slut på detaljregleringar och kortsiktiga budgetrestriktioner. Och att det är dags att stärka professionerna. Att ni får mandat och handlingsutrymme så att ni kan utföra arbetet på ett professionellt sätt. Kort sagt handlar det om att återupprätta det sociala arbetet och stärka tilliten till professionerna. Det känns gott och förhoppningsfullt. Men även om vi har det varmt ombonat här inne så vill jag ändå säga några ord om världen utanför. En värld där vi nästan dagligen stöter på exempel på hat och främlingsfientlighet. Och där frustration och känsla av maktlöshet hos många grupper göder mörka krafter. Det är oroande och det väcker många tankar. Men det skapar också motstånd och motkrafter. Det visar på värdet av just de perspektiv och de kunskaper ni bär på. Det har kanske aldrig varit tydligare att vi behöver mer av medkänsla, helhetssyn, professionell empati och kunskap om hur social problematik uppstår och vilka konsekvenser det för med sig. Visst, det känns övermäktigt ibland. Men varje gång jag besöker ett socialkontor eller träffar skolkuratorer, våra medarbetare på Arbetsförmedlingen eller Försäkringskassan, så slås jag av hur mycket ett gott socialt arbete faktiskt betyder. Det är kanske en klyscha, men det stämmer att vi inte kan göra allt, men alla kan göra något. Och ni gör verkligen något. Summan av det ni åstadkommer i era professioner varje dag på era arbetsplatser gör skillnad för vårt samhälle, för individen, för världen. Det vill jag att ni tar med er
Både under dagarna här på Älvsjömässan, men framförallt kanske när ni kommer hem till er vardag, träffar era kollegor och berättar om de härliga dagarna ni har varit med om här hos oss. Så jag skulle bara säga, ta nu del av vårt fantastiska smörgåsbord av seminarier som dukats upp av oss, Akademikerförbundet SSR, och organisatören Inside Event, som jag särskilt vill tacka för ett väldigt, väldigt gott samarbete. Och så önskar jag att ni har riktigt fina dagar och att ni önskar lycka till med ett fortsatt arbete och att vi har roligt tillsammans, hämtar energi här för att orka med allt det viktiga arbete vi har på vårt hemmaplan. Med de orden så vill jag inviga och säga att vi har öppnat socionomdagarna och psykoterapimässan. Tack!